God morgon hörni, idag är det är lördag, va? Hur har det redan blivit lördag? Ah, okej, det ska inte deppa upp för det, gud, jag jobbar snart. Idag så vaknade familjen väldigt sent, klockan är 12 och det är ju lagom jobbigt. Men vi tänkte utnyttja dem på bästa sätt nu och komma igång direkt, så vi ska inte ner till poolen idag, utan vi ska faktiskt ner till stranden och se hur den ser ut. Så det ska bli fint. Och självklart få lite färg på den här bleka kroppen. Ser ni också att mina armar är mycket brunare än resten av min kropp? Det är det för alla. Men först... Här luktar det lite. Känner att man kommer smälta på vägen dit. Det känns som jag går i öknen. Jag har aldrig fått sikten av stora färger. Nu har vi hittat sittplatser. Och innan vi ens kan gå in i vattnet så måste vi ta paus och vara i skuggan och dricka vatten. Det är galet hett. Det är dock mer vindruvor som fortfarande är kalla. Drömmen! Nej, inte alls drömmen. Jag borstar precis ändra. Aldrig har jag längtat så mycket till saltvatten, även fast jag har eksem. Det här ska bli otroligt. Åh gud, varför är vattnet varmt? Nej, jag trodde att jag skulle få svalka mig i kallt vatten, men det är fan varmare än vår pool. Det här är som när man i Sverige ser såhär jacuzzi. Det är så varmt. Okej, fast om man kommer längre ut så blir det lite svalare, så tagga att vi går längre ut. Men jag vill inte träffa på fiskare. Men du kommer inte... Du menar hajar? Ja. Ja, det tror jag inte är fara. Oh my god, aldrig trampat på en krabba och den... Nej! Jo, Lisa! Det var pytteliten! Och så rörde den på sig och så gömde den sig i sanden och man såg den inte längre. Fan vad coolt! Åh gud, det här var så nice. Nu hamnar vi i poolen istället. Och det var kallt vatten här. Eller i alla fall kallare. Det var inte iskallt direkt. Det är så här det man behöver när det är så himla varmt i luften. Här ser ni tre dehydrated tjejer som nu ska upp till rummet och jag ska dricka mycket vatten. Dagens outfit, jag ser lite ut som en så här cool tuff rockare som har Disney-tröja på sig. Så ja, ni kan ju förstå att jag är ganska tuff. Pappa kom förresten in och det enda han hade att säga till min outfit var: dina shorts är väl lite korta. Ursäkta man, men vem fan är du att kommentera kvinnors kroppar? Vad har du att säga om din mans kommentarer? Han är så angelägen om att inte göra bort sig. Men tycker du det är okej att han kommenterar vad kvinnor har på sig? Ja, det beror på vad han tänker när han kommenterar. Kan du ge honom en örfil när vi ser nästa gång? Snälla, så här lite lätt. Snälla, utan kontext. Kan du göra det? Det får alla göra. Det är du som är frugan, det är du som måste visa ett statement. Men han kanske tänkte bara på att det är oanständigt i Dubai. Annars tycker jag det är fel. Bra, high five för det. Kvinnor versus män. Jag tycker de här påsen är snygga. Självklart syns lite celluliter i dem, men ingen har dött eller celluliter. Jag borde inte säga ingen har dött kommentarer, jag säger det så ofta. Och det är så här, jag brukar säga typ så här, ingen har dött eller lite värme, men det har absolut någon gjort. Ja, gör det. Vi har tagit oss till Marina Mall. Det här är fan vår standardmall. Den är ju typ 3 minuter ifrån oss med bil, så det är klart att vi åker hit. Vi ska äta lite nu. Nej, jag vill inte. Nej. Alltså, vad fan är det där? Jag vet inte.
Det är den stora frågan. Nu går pappa iväg och hämtar min mat. Alltså vilken babe han är. Nu tar jag tillbaka att han är hemsk för att han kommenterar med vilka shorts jag hade på mig. Och jag fick lite indiskt. Det var 2 vegetariska rätter, men vad det har jag ingen aning om. Och så lite naanbröd. Och en Cola Zero, det är min standard vart jag än är. Och nu jävlar kommer det. Vi är också bara fräscht. Nu ska vi åka till Abu Dhabi! Inte sitta här och bajsa. Men alltså vi sa... Familjen ska åka och kolla på historia, men mamma säger usch vad tråkigt, så hon ska istället in på Jas Mall. Hejdå Ulla! Vi tar tillfället i akt och lyssnar på lite arabisk radio. Åh! Vad är det där borta? Helvete jag hör. Det är allt jag kan. Det var verkligen jättefint här. Och nu är det så här solnedgång också. Så det blir asfint. Nu har vi äntligen fått resa oss över bilen. Nu får man äntligen använda sina ben. Och gud vad obehagligt. Jag kom åt lite gräs. Och nu ska vi alltså till ett ställe som heter... som heter Louvren Abu Dhabi. Heter det så? Isha, vad tycker du om vilket det är on? Det är ett konstmuseum, säger pappa nu till mig. Vill du utveckla? Men jag har faktiskt lärt mig en sak nu och det här tycker jag var riktigt, riktigt spännande. Så jag ska nu dela med mig av den här viktiga faktan. Jag fattade inte riktigt så här. Är Dubai en stad? Är Dubai ett land? Nu kan jag det. Landet heter Förenade Arabemiraterna. Huvudstaden är Emiraten. Förenade Arabemiraten, heter det så? När man inte ens kan det. Och huvudstaden är Abu Dhabi. Det är så där vi är nu. Och Dubai är ett stort ställe i Förenade Arabemiraten. Det är väl en av 7 grejer. En av 7 grejer. Och det var det jag lärde mig. Tack för mig, det var inte historia. Det var geografilektion med Bea. Nu ska vi in i den här stora kupolen. Lite som Globen, men inte alls. När jag kom in på museet tänkte jag att jag kan filma lite så att ni skulle kunna se och typ berätta om att den här krukan är från 3300 före Kristus. Men jag kom in på att det inte ens är lagligt, så jag är väldigt glad att jag fick den insikten innan jag publicerade i alla fall. Istället får ni bara se Ale som beundrar en staty som inte ni kan se. Varsågod. Kan du berätta om det gör så här på det enda hörn så har du varit vid alla 4 hörnen. Och vad det betyder, det vet inte ens Henke. Idag är en stor dag i Henkes liv. Hon lärde sig vem Virgin Maria var. Det är Virgin. Varför blir min dubbelhaka bara större och större varje dag? För att äta chips. Marie är kväll. Good evening. Good evening. The galleries will be closing in 15 minutes. Please find your way to the exit. Nej. Yeah. Men staden ser också fett fin ut nu på andra sidan B. Jaha, där. Jag bara, ja, det var ju fint. Unpopular opinion. Att vlogga med mobilen är inte så skitigt. Min kamera dog ju. Men jag tänker att vi måste fortsätta. För den här dagen är inte slut. Jag måste sluta göra så här dock. Vi har nu åkt in till Abu Dhabi. Vi har åkt runt, alltså jag vet inte hur länge, och letat efter restauranger. Men till slut har vi... kört in på Abu Dhabi Mall och jag tror att härifrån så ska vi på något sätt lyckas hitta någonstans och äta. Klockan är också, vad är klockan? 10. Klockan är 10. Så det blir en lite sen middag men... grekisk mat. Och nu får vi se, blir det grekiskt? Här kan ni chansa. Här är alternativen som finns. Gud, alternativen är överallt. Just det, till slut gör så här. Vi satte oss på en kinesisk restaurang och jag beställde in typ så här. Vad var det? Friterade bönor till förrätt och sen
Korean street food till varmrätt. Så det är typ räkor och kyckling blandat med nudlar. Och jag brukar aldrig vilja blanda så. Men nu bara kände jag mig spicy, så vi får se hur det blir. Oj, men gud. Jag tror ingen av oss var redo på vad vi beställde. Eller snarare hur mycket vi beställde. Nu följer vi med Ulla här. Vad hände i ditt liv? Ja, hej då. Okej hörni, nu ska vi bara åka hem. Så jag tänkte därför att det kanske bara är smidigast att jag avslutar videon här. Och jag tänkte sätta mig här, men nu kom någon i personalen, så det var jättestelt. Nu tänkte jag stå i den här rulltrappan istället och låtsas som ingenting. Trallalalala. Ja, men tack för att ni kollade idag. Jag hoppas ni tyckte om den här vloggen. Om ni vill kolla på mer så är det bara att kolla på den föregående. Och så ses vi imorgon såklart. Ha det så bra. Hej då.